Best of Team of the Week, vi har World Cup Icons och så har vi även Road to the World Cup. Och vi har landat på med 35 000 FIFA points. Är du trött på ditt gamla skitlag men har inte råd med detta sjuka lag? Gå in då på U7buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd koden OKA för att få 5% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. Vi har också en jäkla massa sparepaket här, men jag tänker inte öppna dem idag utan jag kommer göra en annan video med när vi öppnar allt det här, för vi har även jäkligt mycket SBC-paket som vi ska ta och göra och slänga in i den videon. Och när den här videon får 500 likes, då kommer vi alltså släppa den videon. Så glöm nu inte att gilla den här videon så får ni ännu en till sjuk pack-opening. Så kanske blir det att vi även lägger till lite fler, vi får se helt enkelt. Vi kör igång, vi har 100k-paket just nu, sen har vi även de här kontrapaketen. Jag tänker, vi tar och börjar med de här, det är alltså 75k-paket, 650 FIFA-points, så jag inte en blekaste aning vad det här är för paket. Vi tar helt enkelt och öppnar och ser vad det är. Är det någonting nice? Börja med en walkout. Vi har en spansk walkout och det är Laporte. Aymeric Laporte tar vi och börjar med i det här riktigt jäkla knall. Oh, det är untradeable. Det är untradeable, men jäklar vilken start. Vi packar vår första. Vår första, vad heter det, World to the, vad heter promon ens? Inte blekas om vad promon heter, vi måste titta. Road to the World Cup, så heter promon. Vi får även en Auba. Jäkligt bra paket. Det här paketet är alltså untradeable. Jag tänker så här, vi har inte mycket untradeable-spelare i klubben just nu som är högt ratade och så. Så jag tänker att vi kan öppna några sådana här. Vi testar några sådana här paket, gör vi. Och se helt enkelt om de är värda. Sen kommer det vara mycket duplicates. Det kommer vara mycket duplicates utav de här guldspelarna. Men vi har oh, jäklar vad de försvinner snabbt. Vi tar och bara dundrar igång. Vi dundrar iväg med de här paketen. Där har vi bara minst en board typ, eller? Har vi någonting annat? Vi har endast en, vi har en Fernando och vi har en Hakimi. Så där va. Footstore pack 1161 name O7O. Det finns alltså 12 000 sådana här paket kvar. Jag tror att det var 30 000 när vi startade. Vi har ytterligare en walkout. Jäkla, det kan inte vara Mbappé. För Mbappé har alltså sån här Road to the World Cup kort. Vi har en Mangan. Har vi någonting annat nice i det bakom? Det har vi inte. Vi har några 84, vi har några 83 och sånt. Ett helt okej pack. Fjärde paketet då. 7000 kvar. Jäklar vad de här går undan. Får vi inte? Nej, det är bara att skippa. Det är bara att skippa så att vi hinner öppna några till sådana här paket. Vi har en Sancho, ingenting annat nice. Vi tar, alltså vi har inte tid. Vi har inte tid att hålla på att gå igenom alla de här korten. Jag tror även att alla de här är untradeable. Vi har 7000 kvar. Vi tar och öppnar ett till sådana här knaspaket. Ett Black Friday-paket alltså. Där har vi ju endast en walkout. Eller vi har bara en board eller något. Vi har endast en Havert. Vi har en Fekir, så han ska vi ta och testa. Vi har untradeable Fekir. Ja, vi testar bara sådär. Skitsamma. Det är mycket vi behöver discarda alltså. Jäklar vad trist. Jäklar vad trist. Jag tror vi kommer öppna ungefär 2-3 sådana här paket till. Där har vi en till, endast en board. Shit. Har vi något? Alltså, spant. Ja, okej. Men det är en Firmino. Vi fyller på lite högt ratade fodder, gör vi. Så det är ändå nice. Och det gör ont alltså. Det gör ont och discarda alla de där spelarna. Egentligen är det mest värt för oss att öppna 100k-paket. Med tanke på att de här paketen, eftersom det är bara untradables i de här paketen, så är det inte. Eftersom vi har så mycket untradable. Det är det jag försöker säga. Ja, Bruno Silva. Det där är riktigt nice. Men jag tror vi har honom untradeable duplicate. Det har vi. Aj. Så vi får göra så här nu. Jag tänker att vi tar och snabbsäljer honom. Eller gör vi det? Det gör vi inte. Utan det där var sista paketet utav de där. Utan nu, vi tar och lägger in Bruno Silva. Och sen så hoppar vi över till de här 100k-paketen. För det är för mycket vi discardar och sånt i de här paketen. Det var ett rätt så bra paket ändå. Mycket, det var inte så dyrt det här paketet. Men vi gör helt enkelt så att vi slänger in Bernardo Silva i någon SPC och sen så kör vi 100k-paket. Så vi tar och lämnar in det här laget för att få en Player of the Month, Moise Keane, som har kommit ut idag. Han kom ut idag fredag runt 12.00 eller någonting. Så vi tar honom, det är ett rätt så nice kort faktiskt. Och så är det ett kul kort att ha i klubben. Moise Keane. Let's go. Vi ska se här nu om de här paketen finns kvar. I så fall kommer vi öppna några till, tänker jag. Tänker att vi öppnar några till sådana. Vi tar och tittar. Kampanjpaket. Nej, de är slut. Men vi har i alla fall lite 100k-paket. Så jag tänker att vi ska öppna några sådana här 100k-paket. Och se helt enkelt om de här är värda. Det är aldrig värt. De här paketen är aldrig värda. Men vi ska ändå ta och öppna några 100k-paket. Lightning Rounds. Våra första för året. Vi har en board. Och vi har en Koulibaly.
Nice, nice, nice. En 87 rated tradable, Koulibaly. De här paketen är nice för att de är ju tradable. Och, åh, just det, vi får ju massa playpicks. Playpicks, vi har de flesta playpicksen faktiskt. Det är typ Mbappé som vi saknar just nu. Vad har vi annars i klubben? Har vi någonting annat där? Vi har en Vlahovic, vi har en Tadic. Annars så är det inte ett jättebra paket. Vi har en Koulibaly. Vi har den här Kunga. Andra 100k paket idag. Let's go. Let's go, let's go. Kan vi få? No, vi har redan, alltså, vi har redan packat en sån här World to the, vad heter det? Jag glömmer hela tiden bort. Road to World Cup. Road to World Cup. Vi har redan packat en sån. Vi packar en Tecatito Corona i första paketet, vilket är jäkla nice. Det här paketet var ju riktigt jäkla stinkigt alltså. Tredje 100k-paketet, let's go. Vi har alltså en Mbappé som är ute just nu. Han ligger på, vi har en walkout, kom igen nu. Det är dock ingen, alltså det tråkiga är, när det blir walkout och det är guld nu, så kan du inte få någonting nice. Det enda som skulle kunna vara nice, det är Mbappé. Men han finns inte ute i paket längre. Men vi har ju de här World Cup Heroesen nu va. Jag tror faktiskt att de finns ute. Här har vi i alla fall en, vi har några 83er. Vi har en Trent och vi har en Handanovic. Ett helt okej paket, men lite stinkigt ändå va. Lite stinkigt ändå. Jag tror det är fjärde 100k-paketet. Fjärde 100k-paketet. Vi kommer nog spara lite FIFA points. Vi har best of team of the week. Cancelo! Vi råkar skippa, men vi packar oss en Cancelo! Det där är riktigt jäkla nice alltså. Riktigt, riktigt jäkla nice. GG! Vad kostar han då? Vad kostar Joao Cancelo? Han kanske inte alls är dyr. Jäklar, han har droppat i pris. Jag tror han skulle vara mycket, mycket dyrare. Men han kostar ungefär runt 80-90k. Och det där är ett stort jäkla W alltså. Joao Cancelo. Så det är några riktigt sjuka saker som finns ute i butiken nu. Vi har alltså best of team of the week. Där vi har bland annat Neymar. Vi har Cancelo. Vi har Tomori och alla de där. Sen har vi även vägen till FIFA World Cup. Det är alltså det här, jag vet det, Tecatito-kortet som vi fick. Vi har även, jag tror vi även har World Cup Heroes. Det borde vi ha. Jag tror att de är ute. Jag ska bara dubbelkolla. Så jag har tittat nu och World Cup Heroesarna finns alltså inte ute i paket just nu. Klockan är alltså 4 nu när jag spelar in det här. Vi har inte fått de här paketen, utan jag kommer vänta nu. Vi har 23 000 FIFA points kvar. Vi kanske lägger in lite fler. Vi kommer öppna resten av utav de här FIFA pointsen efter 19, efter 8 ikväll. När World Cup Heroesarna finns ute i paket. Så vi kör igång då. Vi har alltså de här 125k-paketen. Återigen, jag vill inte chansa att de här paketen, vi vet att de här paketen är, de ska vara sjuka och de brukar vara sjuka. Ibland brukar de här vara sjuka, men oftast, jag tar tillbaka det. Det brukar vara en besvikelse när man öppnar de här 125k-paketen. Skitsamma, vi kommer öppna ungefär, vad blir det? Det blir ungefär 10 stycken 125k-paket. Vi kör igång första 125k-paketet. Första lightning rounden, 125k. Vi har en walkout till att börja med. Det ska, borde vara garanterat walkouts i den här. Och vi börjar med en Harry Kane. Harry Kane, 89 rated, jäkligt, jäkligt nice. Kan vi ha någonting bakom? Åh, det där är ett snuskigt bra paket. Alltså, vi har en Harry Kane, vi har en Ederson, vi har en Fekir. Vi har massa dubbletter också. Det var inga jättebra dubbletter. Vi har några 83 rated dubbletter. Men ett jäkligt, jäkligt bra start. Och det som är bra med de här paketen, det kan vara så att det kommer fler paket vid 22.00 och vid 23.00. Men de kommer troligtvis vara untradable. Och ni ser ju här, jag får 18 dubbletter i det här paketet. Och alla mina dubbletter är också untradable. Så att det blir bara pannkaka när vi tar untradable paket. I värsta fall här så kan vi liksom snabbsälja allt det här och få 10k, och det gör vi. Vi tar upp de här playpixen också, och det kommer troligtvis inte vara något speciellt. Andra 125k-paketet, jäkligt bra första paket faktiskt. Jäkligt, jäkligt bra första 125k-paket. Här får vi ingen walkout eller italienare höger ytter. Vi har en Berardi som bäst i ett 125k-paket. Riktigt jäkla stinky. Det kan vara så att nu vid förra året, jag vet inte hur det kommer vara i år, men förra året så hade vi 85 plus paket vid 22.00, och sen hade vi 86 plus paket vid 23.00. Det är dock Black Friday idag, så att det kan ju komma några specialpaket. Kommer ut specialpaket och det är bara ett utav dem, då kommer vi ta och öppna dem oavsett. Då kommer vi lägga in lite till och vi kommer öppna dem oavsett. Men är det liksom lightning rounds med andra specialpaket, då skiter vi dem, utan då nöjer vi oss med de här 125k-paketen. Nästa 125k-paket, snälla nu. Tänk vad sjukt ifall vi skulle få en World Cup Hero idag, eller World Cup Icon. Det hade varit helt jäkla loco. Här får vi ytterligare en walkout. Vi har en Ronaldo. Nej, det har vi inte, utan vi har
har en Ruben Dias. Det är typ samma sak i år. I alla fall nu. Ronaldo kostar ju där en halv mille ett tag när jag köpte honom, såklart. Nu kostar han väl ungefär 80-90k eller något där. Vi har alltså Ruben Dias och sen har vi bara massa... Ja, en 84 har vi absolut, men... Sen har vi bara massa 83er. Eller en 83. En 83, en 84 och en 88 rated Ruben Dias. 325k-paketet. Vi kör ett nospaket. Kör ett nosepack. Oh, inte för coins dock. Inte för coins. Det ska vi inte göra. Här ska vi se. 2500 FIFA points. Får vi någonting bra i ett näspaket. 125k-paket. Vi har ytterligare en walkout, det gillar vi att se. Vi har en spansk walkout, det är inte lika roligt att se. Vi har en 87-rated David De Gea. Vi har en Carrasco, vi har en Inigo Martinez. Absolut inte det bästa, men... en Carrasco också där. Ett helt okej paket, det tar vi ändå. Okej, näspaketet funkar inte. Nu tar vi och kör ett köttsnurrpaket, okej? Är ni redo? 3, 2, 1... Det där gick ju faktiskt helt åt helvete. Ja, shit, man börjar ju tappa lite hoppet om 125k-paket. Nu har vi alltså 10 400 points kvar. Vi kan öppna nu 4 stycken till. Kom igen nu då. Jobba in lite bättre spelare. Snälla nu, EA. Vi har inte packat en enda Road to World Cup nu efter den första. Vi packade en Tecatito. Vi packade en Corona förut. Men annars har vi packat skit alltså. En Cancelo också, absolut. Där får vi alltså 2-4. Vi får en Syle, vi får några 83er. Nej, alltså. Vad är detta? Snälla nu. Snälla nu. Kom igen nu då, EA. Tredje sista. Vi har en walkout, men det är guld walkout. Det enda man vill se här nu. Det är Neymar, man vill se vänsterytter, man vill se Brasilien. Annars så är ju guldwalkouts orelevanta. Men helt orelevanta faktiskt. Där har vi en Thiago, vi har en Deby. Vi har mycket icke-duplicates. Vi har även en Laporte. Vi har en Di Maria, vi har en Tadic. Ett helt okej paket, men ärligt talat förväntar man sig lite mer för... Eller lite mer utav 2500 FIFA points. Vet ni vad jag tror felet är? Felet tror jag ligger i att ni inte har gillat videon än så länge. Så har ni inte gjort det, ta och gilla videon nu. Så hoppas vi på lite bättre packlack i de två sista 125k-paketen. Snälla nu, kom igen nu boys. Ni har inte gillat. Jag ser fortfarande. Ni sitter där och ni har inte gillat videon. Det är en skandal. Mona in får vi. Som bäst i ett 125k-paket. Ja men hallå. Hallå! Då kan det vara så här att det här är det sista paketet för idag. Det beror på om vi får någon sån här sjukt bra paket som det bara går att göra en som är typ untradable så. Då lägger vi in lite till och öppnar det. Men får vi inte det så är det här sista paketet ett sista ultimat paket ifrån denna lightning round. Snälla nu, ge oss någonting bra. Snälla nu. Alltså vi avslutar helt okej med en 88-rated Ruben Dias. Men vi vill se några Road to World Cup idag alltså. Vad är detta? Eller en World Cup-icon eller någonting. Det får vi inte. Vi får en Davis. Oh, vi får några fina dubbletter alltså. Vi har några sköna dubbletter där. Davis då? Jäklar, price range 10k. Den kostar 4k ungefär. 4-5k. Det är fodder. Annars har vi en Ruben Dias, vi har en Magnan och vi har en Laporte. Vi har alltså fått några stjärnspelarpaket 86+. Jag tänker att vi ska öppna några sådana här. Förhoppningsvis är de här helt jäkla galna. 1500 FIFA points eller 100 coming. Kom igen nu då. Vi har en Team of the Week. Vad är det? Åh, Toni Kroos! Det där är galet bra alltså. Det här är galet bra alltså. Toni Kroos har vi i första paketet. Vi har även en Fabinho. Det där är ett jäkligt bra paket. Let's go! Andra 86+ paketet. Vi har bara 6 stycken sådana här kvar. Eller 6000 sådana här kvar. Vi har en walkout och då är det inget speciellt. Neymar! Är det Neymar? Nej, Neymar är Team of the Week. Det finns ingen guldspelare som vi skulle kunna ha användning för. Vi har en Ederson dock. Vi har en Deratti och vi har en Coman. Kingsley Coman. Riktigt jäkla bra paket ändå alltså. Kom igen nu. Vi har fortfarande inte fått någon
World Cup Hero eller någonting sånt. Eller Icon. Vi har bara en guld walkout. Vi tar och skippar bara. Vi tar bara och skippar. Har vi någonting här? Vi har en Trent. Vi har en Rodri. Nice ändå. Hinner vi med ett sista paket? Är de slut? Hinner vi med ett sista? Jag tror de är slut. De är tyvärr slut, boys. Det vart bara 3 stycken såna här. Men nästa gång så kanske det blir ännu fler såna här typer av paket. Ta och kommentera vilket typ av paket ni helst ser under Lightning Rounds. Vill ni se 86 plus paket? Eller vill ni se 125k eller 100k paket? Ta och kommentera. Black Friday paket 100. Detta paketet är det absolut sjukaste paketet jag någonsin har sett på hela min FIFA-karriär. Alltså någonsin, jag har aldrig sett ett sånt här sjukt paket. Det här paketet innehåller alltså 100 sällsynta guldspelare och sen 10, spelarvalen är helt orelevanta, så skitsamma. Allt innehåll är handelsbärat. Vi har alltså 100 stycken sällsynta spelare. Vi kan få Road to World Cup-spelare, vi kan få Best of Team of the Week, vi kan få World Cup ikoner i detta paketet. Det kostar alltså 250 000 mynt. Det kostar 3000 FIFA points. Och jag har redan gjort mitt outro, så att det här kommer komma innan outro. Vi kanske får en helt sjuk spelare som jag inte kommer nämna i outro. Ge oss en World Cup ikon. Önskar mig lycka till och ta och kommentera vad ni fick i ert. Nu kör vi. Snälla nu. Kom igen nu. Betalar jag precis 3000 FIFA points för en 85 rated Kostic? Vi får alltså, utav 100 kort, så får vi alltså 2 stycken 85-er. Vi får några 84-er. Men på 100 kort får vi inte en enda walkout. Puta madre. Vi packar i alla fall en Road to World Cup och vi packar en Joao Cancelo och även Toni Kroos i slutet. Så det var ändå helt okej. Okay. Men om ni har gillat videon så måste ni nu bomba sönder den där gilla-knappen. Och glöm inte nu heller att prenumerera och tryck på ringklockan. Så hörs vi och ses vi. Hej!